Jag är ledsen alltså. Ja, där borta. Ja, ja, vi kan kolla på. Och det var visst mycket, det var jävligt mycket. Frågan är om jag ska skriva nu på OBS eller om jag ska skriva i på Twitch-sidan. Det ska jag se på Twitch-sidan börja med. Marcus tar lite tid nu så vet. Fan ligger den då? Där. Top den nej, det är klart. Kung är det. Hur fan var det man gjorde gyrotecknet nu än? Åh, jag glömde det bort det. Fick du minst det där? Va? Hur var det man gjorde gyrotecknet? Var det allt? Nej. Vilket? Vilket tecken? Ja, men, djuromärke. Men, Jag glömde bort det. Alt, G, R och E. Alt, G, R och E? Men det är ju pund. Nej, jag vet inte. Det är väl djur? Ja, jag tror man. Är inte det? Jag tror det. Jo. Lägger gärna till. Så. Jag har skickat friend request nu. Allt är tack som fan. Jag såg det för sent. Jag fick hjälp med min andra kompis. Bada bom ska jag ha. Bästa jag fick. Vad ska man ha för färg på den då?
Varför lite för mycket rull på den då? Testa två. Nu så är jag fixad. Så snabb är jag. Inte alls alltså. Drog den till, vänta. Oh my god, what the fuck gör du? Ja, du är verkligen top-notch, tack så jävla mycket alltså. What the fuck alltså? Vad fan är det som händer alltså? Jag vet inte vad jag ska säga. Tack som fan bro. Vad hittar de på? Det känns sjukt, det känns... Nu blir jag svettig på riktigt alltså. Jag vet inte hur jag ska reagera. Där då? Ja, nu måste jag ändra, nu gjorde du det, jag fick ändra det. Åh, herregud. Jag visste så dem. Nu ska du fan vara rätt, alltså. Ja, den funkar väl? Nej, jag måste acceptera hela jävla tiden. Alltså jag måste gå in på min PayPal och acceptera. Ja, men jag måste acceptera och jag vet ju inte när den har kommit. Alltså fan. Kungligt och HK-åten är. Ja, kungar alltså, det är sjukt. Låt oss shotta tillsammans. Drog lite till. Oh my god. Sitter och jag blir skakig liksom bara. Jag måste ju få PayPal att funka, för jag vet inte fan vad jag ska göra. Jag kollar på det här 1000 gånger alltså. Är det någon som vet hur man ändrar så att PayPal, alltså att donationer bara poppar upp automatiskt och slipper acceptera det? Vi kan ta ordentligt koll på det imorgon på dagen. Ja. Jag har inte riktigt tid nu. Nej. Jag har ju kollat på det förr alltså. Jag är kopplad via Twitch eller hur? Ska jag koppla den med Twitch eller? Det är transfer... Nej, det är donation ska ha. Det här vill jag att det ska funka länge alltså.
Alltså, vad fan gör du? Vad i helvete gör du? Va? What the fuck? Vad gör du? What the fuck? Alltså, kung, det går inte att säga. Alltså, president är du. Alltså, det... Oh my god, bro. Oh, shit. Vad fan, bro? Break på det här. So what the fuck?